Klockan är 6:54, tror jag. Jag beklagar att vi börjar lite för sent, men det har varit väldigt rörigt här idag för att det har kommit så otroligt mycket folk, vilket ju är väldigt glädjande. Jag tror att jag alltid kommer att minnas denna dag och denna publicistklubbskväll av en särskilt glädjande anledning, och det är att Johan Persson och Martin Schibbye har släppts. Det var någon som sa att vi ska inte jubla och ta ut glädjen i förskott, men de är ju släppta, det har vi fått bekräftelse på. Så jag tror att vi kan vara trygga med det, och det är naturligtvis en enorm seger för det fria ordet och för den fria journalistiken. De greps alltså i juli förra året, 1 juli närmare bestämt, när de hade begett sig in i Ogaden-provinsen i Eritrea för att försöka ta reda på fakta kring vad som händer där egentligen med Lundin Olj och deras bolag som verkar där. De greps av regeringsstyrkor och sedan dess har de alltså suttit fängslade. I slutet på året så dömdes de till 11 års fängelse, men de blev alltså benådade idag tillsammans med 188 andra fångar som också har suttit fängslade. Så detta är en fantastisk dag för det fria ordet. Däremot så har Dawit Isaak suttit i 4005 dagar exakt i Eritrea. Och kampen för hans frigivning måste fortsätta på alla sätt. Jag har en stark känsla av att en del av orsakerna till att Martin och Johan har blivit fria nu är att det har ansträngts väldigt mycket, satts in väldigt stora resurser på att få dem fria. Och jag vet att i hela EU så har man hela tiden påmint den etiopiska regimen om att de sitter där fängslade och att de inte ska göra det. Så att ja, vi kan bara ägna så mycket kraft vi kan åt Dawit Isaak så att vi får tillbringa ännu en glädjande kväll här på Publicistklubben. Välkommen hit, Ann-Marie Åseden. Vi har ett späckat program. Vi ska ju diskutera Cirkus Quick och media som kappvändare om en stund. Men först så ska vi tala om Ann-Marie Åsedens bok som kom ut alldeles nyligen. Den heter Förbannelsen, och det verkade som att det vilade en förbannelse även över den, för den drogs in direkt. Vad var det som hände? Hörs jag? Ja, det verkar så, ja. Vad var det som hände? Varför drogs boken in? Det var en formulering på sidan 260 som handlar om två säkerhetspoliser som heter Kege och Barling som hade jobbat med PKK-spåret på Säpo och med Holmer. Och som fortsatt att göra det sen Holmer avgått tillsammans med Ebbe Carlsson. Och de blev ju åtalade, sex personer blev åtalade för varusmugglingen, alltså avlyssningsutrustningen som blev stoppad i Helsingborgstullen. Och alla friades i tingsrätten. Och sen när överklagade åklagaren det hela till hovrätten för alla utom Kege och Barling. Och jag råkade få in en formulering som kunde tolkas som att de blev fällda i hovrätten. Jag tror att de flesta av oss här vet alltså att förbannelsen handlar om spaningsledaren Hans Holmér som ledde spaningarna efter den som hade mördat Olof Palme. Och det du gjorde då var väldigt kontroversiellt. Du jobbade på Dagens Nyheter och Kristina Götterström hade den idén att du skulle i hemlighet intervjua Hans Holmér en gång i veckan, va?
eller ofta? Det var en halvtimme om dagen var det en halvtimme sagt om från dagen början. Till och med. Men då trodde man ju att det skulle vara i några veckor bara. Ja, precis. Och detta skulle då göras under vissa omständigheter, att han skulle sen, om du publicerar någonting, så skulle han få läsa igenom det och, även, och eventuellt ta bort sånt som inte passade. Och så att när ni fattade beslutet om att ni skulle göra på det här sättet, så måste ni ju ha insett att det var väldigt kontroversiellt. Hur gick era funderingar? Jag vet, Kristina hade ju idén att vi skulle följa honom och publicera sen då efteråt för att få en sammanhängande feature story. Och jag var featurejournalist, jag tyckte det var en lysande idé. För att få den här storyn som man inte kunde få på något annat sätt, så var vi tvungna att ingå det här avtalet som innehöll vissa inskränkningar. Men det var liksom allt eller intet. Och vi gick med på dem med öppna ögon och tänkte väl att det kommer inte att bli något stort problem för oss, för vi har så hög integritet. Okej, det visste ni. Ja. Och då tog ni det för givet att alla andra visste det också? Ja, DN hade rykte om sig att ha väldigt hög integritet. Och Kristina Götterström har en väldigt hög integritet. Och jag har en väldigt hög integritet som enskild journalist. Men det fanns ju också ganska många som ansåg att DN redan var ganska nära lierade med Socialdemokraterna. Ja, det vet jag inte. Det är ingenting som berör mig i alla fall. Nej. Och det... jag vet inte om jag håller med om det faktiskt. Om man tittar på resultatet i tidningen på den tiden. Då finns det värre exempel på politisk styrning i media. Men i alla fall, när vi publicerade det här så redovisade vi väldigt noggrant, och det var ju naturligtvis tanken från början, hur det här hade kommit till. Och då ger vi alltså läsaren ett slags glasögon som de ska sätta på sig när de läser det här. Och så gör alla som jobbar med inbäddad journalistik idag också. Idag är det ingen som säger ett pip om det. Det har blivit accepterat, kan man säga. Har det? Jag har själv erfarenhet, för att när jag gjorde partiledarintervjuerna 2002 ihop med Erik Fichtelius, så höll han samtidigt på att göra en dokumentärserie om Göran Persson som pågick i flera år. Och detta visste ingen om, och inte jag heller. Och den brist på tillit, eller den, vad ska jag säga, brist på förtroende som det medför när en person avslöjar att han har ljugit under lång tid. Det är ju ganska allvarligt alltså. Ja, men vi ljög inte. Det var ingen som visste om det här, och vi redovisade villkoren, och det hade dessutom en brandvägg mellan mig och Kristina så att hon skulle kunna agera fritt utan hänsyn till det här uppdraget. Det hade inte Erik Fichtelius, utan han satt i Aktuellt och förmedlade nyheter som man hade fått höra på den där vägen. Men du skrev artiklar också under den här tiden? Ja, om helt andra saker. Du, förbannelsen, titeln på boken. Vad är det för förbannelse? Ja, jag menar alltså att han drabbades av en förbannelse. Och en förbannelse är ju en slags... Hans Holmér drabbades av en förbannelse. En förbannelse är en slags dödsdom i billig eller bokstavlig bemärkelse. Och i de gamla myterna så var det gudarna som utslungade förbannelser över människorna nere på jorden när människorna hade utmanat dem eller misshagat gudarna på något sätt. Och i verkligheten idag kan man säga att det är medierna att det skapas starkt kritiska mediebilder som präntas in med väldigt bestämt mål och med en väldig uthållighet. Månad efter månad, år efter år. Ja, men det gäller väl generellt? Det gäller inte bara Hans Holmér? Ja, men den historien kring Holmér är ett synnerligen bra exempel på det här, tycker jag. Men menar du att han inte begick en massa misstag? Det menar jag absolut inte. Och den som läser min bok ser att jag ger en ganska nyanserad bild av honom som är...
det finns både plus och minus i den bilden. Det finns ju en del recensenter som inte tycker så, utan som tycker att du har drabbats av någon slags Stockholmssyndrom och själva verket har suttit i knät på Hans Holmér och gossat. Ja, men vad är då ett Stockholmssyndrom? Ja, men det är väl helt enkelt att du har kommit honom för nära och blivit för förtjust i honom. Ja, men det är alltså det syftar på en gisslansituation. Ja, men glöm det ordet, det spelar ingen roll. Men ja, du förstår vad jag menar. Och det är ju en väldigt naturlig psykologisk reaktion, att om man tillbringar mycket tid med någon och talar väldigt ingående med någon, så får man en nära relation. Okej, men då talar vi klarspråk om min närhet till Hans Holmér. Jag hade ingen relation med honom, som det har skvallrats om på vissa födelsedagskalas sommaren 1987, där mycket mediemänniskor var närvarande. Jag var inte ens hemligt förälskad i honom. Och jag tyckte faktiskt inte ens synd om honom. Och jag sa, och det här att liksom antyda mellan raderna i recensioner att jag skulle ha tappat min integritet på något av de här sätten, det tycker jag är ganska oförskämt. Och jag undrar liksom om det inte finns något, och det är bara män som har recenserat. Jag undrar om vad som, alltså jag undrar i mitt stilla sinne om det finns någon liten genusfaktor här. Och jag brukar inte klaga på det, för jag tycker aldrig jag har drabbats av några sådana orättvisor. Men det här luktar lite illa, tycker faktiskt jag. På vilket sätt då, menar du? Ja, att det liksom antyds mellan raderna att jag har varit för nära honom. Jag var inte för nära honom. Jag höll på min integritet hela tiden. Mm. Du skriver ju bland annat om en av våra gäster här ikväll, Jan Guillou, och tar, man kan väl säga, heder och ära av honom, och beskriver hans program Rekordmagasinet, som tog upp en PKK-spåret bland annat, som Hans Holmér trodde ju till 95% sa han att det var PKK som låg bakom mordet på Olof Palme. Det trodde inte Jan Guillou, så han gjorde program om det och försökte bevisa att det inte stämde. Vad tyckte du om de programmen? Ja, först ska jag säga att den här förbannelsen, alltså när det här pågick då 1986-87, då jag tyckte att medierna tog i då i sitt sätt att skriva, att det blev liksom lite väl fantasifullt och spårade ur av den anledningen, och att källkritiken blev för liten helt enkelt, för man släppte fram vilka källor som helst med egna agendor. Men sen när jag har tittat på det här nu med 25 års perspektiv på Kungliga biblioteket, då ser man mönstren väldigt, väldigt tydligt. Och det här är någonting som jag rekommenderar alla som är intresserade av att få liksom en övergripande bild av hur medier skildrar ett förlopp att göra. Och där hittade jag förbannelsen. Jag tror inte jag såg det där programmet då när det hände. Jag var bortrest eller någonting. Men nu såg jag i alla fall. På vilket sätt var Jan Guillous program del i en förbannelse? Ja, men det var ju alltså, det var så mycket glidningar, så mycket som inte redovisades. Så mycket. Du får vara mer konkret för de som inte har sett det. Ja, egentligen skulle jag rekommendera alla som är här att gå och titta på detta program. Det finns att se på Kungliga biblioteket. Det sändes den 10 februari 1987. Ja, det var lömsk propaganda. Men vad drev han för tes? Att Holmér var en skurk och en skojare, och att han jagade kurder och att det var orättmätigt. Bara ett litet exempel som jag kommer ihåg så här på rak arm. Han hade tre personer i studion och så sa han: de här är misstänkta. Men det måste ju vara fel, för han var i Basel och någon var i Turkiet och någon var någon annanstans då när Palmemordet ägde rum. Men alltså, att tro att någon av dem där skulle ha hållit i vapnet, alltså varit närvarande i Stockholm, det går ju inte att dra den parallellen. Man kan ju faktiskt vara delaktig eller ha anstiftat någonting också och inte hålla i vapnet själv. Du talade lite om medielogiken. Hur menar du att den ser ut? Alltså det är ju de här mekanismen, personifiering och polarisering och dramatisering, som det är den
arbetsmetoden som gjorde att jag tycker att bevakningen av Palmeutredningen spårade ur. Inte i alla medier, absolut inte, men i väldigt många artiklar om man tittar på antalet. Och ja, det är en väldigt, väldigt kraftfull metod som dessutom har spritt sig och ökat sedan dess. Mm. Och som lämnar väldigt mycket i medieskugga. Mm. Verkar lite fördömande skulle jag tro, och absolut inte gynnar demokratin, som ju då sägs vara en av mediernas viktigaste funktioner. Men tror du inte att om man granskade vad som helst som har fått mycket utrymme i media under en längre tid, att man skulle komma till ungefär samma... Ja, det gör väl inte saken bättre i så fall. Nej, men du skriver i boken så där, tycker jag, något yrvaket att du blev så upprörd över kvällspressen, att de överdrev och ja, agerade ungefär som man har en bild av att kvällspressen brukar göra, men du verkar bli så förvånad. Ja. Ja, det var någon recensent som gjorde en stor affär av att jag var så naiv, och det var det han menade. Mm. Och om det ska kallas för naivitet och yrvaket, så tycker jag, så står jag gärna för det. Jag tycker att det finns stor anledning att kritisera den typen av journalistik. Mm. Åtminstone när det handlar om samhällsjournalistik. Mm. Där måste man ta en diskussion om medielogiken och vad den gör. Och när den dessutom nu ökar på grund av att media är så ekonomiskt pressade, då får man ett systemfel i hela problemet, eller ett systemproblem. Mm. Och så över detta systemproblem ligger då som ett skyddande paraply grundlagen, som gör att så fort någon har någon kritik mot medierna så sträcker de upp handen och skriker att tryckfriheten är hotad. Medias oberoende är hotad. Och jag anser alltså att om medierna ska kunna öka, få tillbaka sitt förtroende och kanske även lyckas bättre ekonomiskt, så måste man ta det här skildra samhällsfrågorna på ett annat sätt än med medielogik. Integritet är ju ett ord som man tänker på väldigt mycket när man läser din bok av massa olika skäl. Jag kommer att tänka på det som hände när du, det var väl det var justitiekanslern som kallade dig att vittna, för att man misstänkte att Hans Holmér hade vidarebefordrat hemlig information. Och då kallades du att vittna, och väldigt många journalister var otroligt upprörda över detta, om du skulle svara på frågor, för man ansåg att det bröt mot den liksom hederskodex som journalister ska ha. Hur var det? Ja, det var ju förfärligt, men jag vill säga, det var ju ett orent case, va? Eftersom källan var känd för alla och en var, så det fanns liksom inte så mycket att avslöja. Så det var ju det som vägledde mig när jag bestämde hur jag skulle hantera det här. Och jag följde mitt samvete, jag följde min övertygelse. Jag tycker jag visade stor integritet när jag orkade göra det, trots alla dessa påtryckningar jag fick från maktsfären som heter medierna. Direkt via telefon och samtal, och med stor kraft i medierna själv. Och jag lyckades faktiskt stå emot de här påtryckningarna, och det, jag vet inte om det finns, om en påtryckning från en politiker eller något företag som blir granskat är värre eller än det här, men jag tror faktiskt inte det. Mm. För du svarade alltså på frågan som justitiekanslern ställde, om det var Hans Holmér som hade gett dig de här upplysningarna. Mm. Du är väldigt nöjd med din integritet själv. Ja, eftersom den är så ifrågasatt så är jag ju faktiskt tvungen att försvara den. Mm. Är det någonting så här i efterhand som du själv kan tycka var så, där du inte liksom handlade så perfekt som du hade velat? Ja, tänker du på något särskilt? Nej, det gör jag inte.
Nej, men jag menar, det var ju ett väldigt kontroversiellt projekt. Jag tycker ju att det är rent moraliskt. Du säger att det är väldigt vanligt nu med den här, att man gör såna här hemliga överenskommelser med människor och ingår såna här samarbeten som inte andra människor känner till. Jag tycker ju att det är väldigt problematiskt, men det verkar ju inte du tycka. Jag har inte sagt att det är vanligt. Jag har sagt att det har blivit vanligare. Mm. Och det är väl mest i krigssituationer som det förekommer. Mm. Men då redovisar alla jag har sett i alla fall väldigt ordentligt villkoren för det där, och då tar man på sig de glasögonen och så är det inget mer med det. Så jag tycker faktiskt, jag förstår ju varför var kritiken kommer ifrån, och att man ska inte ingå avtal som kan misstänkliggöra en situation och sådär. Så att ja, på det viset kan jag ju förstå att kritiken. Men jag tycker faktiskt inte det fanns några stora problem, och jag försökte redan då skriva så neutralt som möjligt. Och när det gäller den här boken så har jag ju kompletterat den med andra perspektiv. Jag har lagt ner väldigt mycket arbete på att läsa alla de här granskningskommissionerna och även titta på KB vad medierna har, mediernas roll. Jag tänker själv på att det finns vissa likheter mellan jakten på Palmemördaren och det som vi ska diskutera senare ikväll, Thomas Quick. En sak som jag har tänkt på, det är att det är väldigt många människor, framförallt män, som blir otroligt besatta och anser att de sitter inne med sanningen och kan ägna, alltså kan anfalla, förtala, betala till och med. Alltså kan ägna nästan hela sina liv åt att driva sin sak. Mm. Vad tror du det beror på? Jag vet inte, men jag har faktiskt tänkt tanken själv att det finns... Jag känner inte Hannes Råstad, men han har ju beskrivits som en ganska besatt person. Mm. Och då har jag tänkt, ja. Men han och Holmer kanske har någonting gemensamt, eller hade någonting gemensamt. Mm. Jag blir inte besatt på det viset. Jag blev inte besatt då när jag höll på med det, för jag gjorde en massa andra saker vid sidan om. Jag har definitivt inte blivit besatt nu när jag har skrivit boken, utan jag tyckte bara att efter 25 år kanske det är dags att göra någonting av det här. Mm. Och tror du att Hans Holmér i sin grav eller var han befinner sig någonstans skulle vara glad om man läste den? Det vet jag faktiskt. Jag har inte tänkt på den tanken överhuvudtaget. Har du inte? Nej, det har jag inte. Har du inte talat med någon av hans närstående? Jo, då var en av döttrarna sa att han skulle nog blivit gladare uppe på sitt moln. För jag försöker ju faktiskt ge en mer nyanserad bild. Och det är väl det minsta han skulle kunna begära. Va? Fast jag tror inte Jan Guillou tycker att din bild av Rekordmagasinet är så nyanserad. Nej. Jag ska säga det, Jan Guillou sitter här. Du tyckte själv att han har så stor makt i media så att han skulle inte behöva genmäla. Men jag kan ju säga det att Jan Guillous åsikt skiljer sig diametralt mot din. Och att han anser att Hans Holmér var fullständigt fel ute och att du även är det i din bok. Ja, men titta på det där programmet. Det är stor underhållning och mycket lärorikt. Ja. Jag tackar dig så hemskt mycket, Ann-Marie. Vi måste göra en liten paus till nästa debatt börjar. Tack så hemskt mycket. Tack, Ann-Marie.